Vi har nu utrikesminister Laila Freivalds med oss på telefon från Rom. Hur är det där nere? Ja, som vanligt. Gåvor, manliser, kondomer. På tv visar de tuttar i alla kanaler. Och Berlusconi har idag både hunnit muta en domare och byta nagellack. Italienarna gjorde ju ett utspel inom EU i veckan. Där de sa att Sverige måste ge upp sin alliansfrihet. Ja, men det kan vi inte gå med på. Nej, varför inte det? Dels för att alliansfriheten är en stolt gammal svensk tradition, men kanske främst för att det kan skada våra relationer till USA.